fundering om detta med hur man länkar digitalt museum. Nu la jag in, här fick vi en video som vi hittade på digitalt museum som man kunde ladda ner eller någon hade gjort och la upp det på Wikicommons, så då kan man ju se filmen här. Men det vore ju lika kul att länka till digitalt museum och se allting som har med karvsnitt att göra. Det jag gör nu, det är att jag gör en fritextsökning karvsnitt. Känns halvoptimalt. Skulle man däremot göra en topicsökning, då måste man ju veta var det finns. Då blir det så här. Då blir det 17 träff. Trevligast vore ju då liksom att ha en bra länkmodell, säga att det som är karvsnitt i Wikipedia är, har en hård koppling här nere. Finns det gjort liksom, som att vi säger att karvsnitt här är samma sak, eller i gemensamma normdata, det är väl tyskarnas nationalbibliotek, där är ämnet karvsnitt, så då kan jag gå och hitta 16 publikationer på den, va. Finns det någon tanke med den, hur ni vill att digitalt museum ska länkas. Vad jag inte heller förstår är, om vi tittar på den här, vad är det egentligen som är uppsatt på den här? Snickerifabriken Skansen, boom, och där ligger det som text. Nej, där ligger det som objekt. Men här ligger det som, här finns inte det med ens, att det är ett karvsnitt, va. Och den där är väl identifikationen, ni kan angissa primus för bilden. Det är svårt att förstå. Och det jag skulle kunna göra här är att jag skulle kunna göra ett nyckelord. Men det förstår jag inte vad det innebär. Och varför jag får göra det. Ja, men finns det några tydliga riktlinjer så vore det jättebra. Det är inte helt lätt. Jag försöker få igång en dialog med Skansen då, om hur de tänker. Men jag kan tänka mig att det kan vara bra att veta hur tekniken är tänkt att använda. Så det som görs nu är att byggnader har jag försökt sätta kopplingar till, och sen så försöker jag även sätta yrken då, så att jag, ja, xylografglas, nu verkar inte det finnas längre, men det fanns med i den här boken som heter Gamla hantverk, levande hantverk på Skansen då. Och här har vi ju även då Skansens filmer, va, som är, tycker jag, är helt fantastiskt fina. Särskilt nu på vintern när man går på Skansen, då finns det ju ingen fart alls i gårdarna. Ja, en fråga, finns det någon bra länkmodell? Det var bara en korta fråga.